Efter 11 år är det dags för ett rejält ansiktslyft. iTunes 11 är här, men är det en radikal förändring till det bättre? Mitt namn är Tobias och du tittar på App TV. Januari 2001 släppte Apple sin första version av iTunes. Då för 11 år sedan hade jag iTunes egentligen bara en uppgift, att spela musik. Idag så spelar iTunes fortfarande musik, men hanterar även alla dina iOS-enheter. Agerar som en affär för musik, filmer, tv-serier och böcker. Många av funktionerna som har blivit tillagda på senare år känns mer eller mindre pålappade utan större tanke bakom det hela. I förra veckan släppte Apple äntligen en rejäl uppdatering till iTunes som gör sitt bästa för att städa i gränsnätet och förbättra flytet i applikationen. Det första man slås av när man öppnar iTunes 11 är att det klassiska utseendet med listan till vänster inte syns utan är ersatt av nya element som gör att man enkelt kan hoppa mellan olika delar av ens bibliotek. Du kan fortfarande få tillbaka vänsterlistan genom en enkel inställning. iTunes nya standardvy är att titta på alla dina album. Man klickar på ett album så öppnas en lista med alla spår under albumet istället för att du har en ny vy. Detta gör det mycket lättare och snabbare att navigera. Nya iTunes syns också mycket snabbare än sin föregångare. Saker som tog väldigt lång tid förut, som att öppna iTunes Store eller lista en väldig mängd låtar och album, går på ett ögonblick i elvan. Sökfunktionen har också fått sig ett rejält lyft och är mycket tydligare och lättare att jobba med. iTunes har också fått en bättre integration med molnet. Tyvärr är det nästan inga av dessa funktioner som finns tillgängliga i Sverige, trots att nästan alla andra länder i världen har dem. Det finns mycket annat som är nytt, till exempel en ny minispelare, en kö dit man kan dra låtar som ska spelas sen, och så vidare. iTunes 11 känns som ett bra steg framåt. Den förbättrar på väldigt många områden, men samtidigt så finns det väldigt många små saker att störa sig på. Det känns fortfarande som att det är väldigt många gränssnittselement och det blir lätt lite rörligt. Och den dialogen med inställningar som finns för iTunes är fortfarande en av de sämsta som jag någonsin har sett. Samtidigt så kan man fråga sig hur viktigt är iTunes vid det här laget, när alla strömmar sin musik via Spotify och synkar sina iOS-enheter via iCloud. iTunes 11 finns som en gratis nedladdning via App Store för Snow Leopard, Lion och Mountain Lion. Hur använder ni iTunes? Lämna gärna en kommentar nedan.